Hej och välkommen, jag heter Frank och jag ska dricka Coca-Cola. John Pemberton skapade och lanserade Coca-Cola för första gången 1886 i Atlanta, Georgia i Amerikas förenta stater. Han dog 2 år senare och fick aldrig se hur populär hans dryck skulle komma att bli. Under andra världskriget använde den amerikanska armén Coca-Cola som en moralhöjande dryck till sina soldater i Europa och Asien. Och den blev på så vis mer populär internationellt. Då kolaläsker länge var förbjudna i Sverige på grund av deras fosforsyra och koffeininnehåll lanserades Coca-Cola inte förrän hösten 1953, 3 månader efter Sveriges egen kolaläsk, Cuba-Cola. Coca-Cola är idag världens mest populära läskedryck. Under december månad slåss julmusten om försäljningssiffrorna i Sverige, men under resten av året dominerar Coca-Cola. Coca-Cola kommer i alla olika storlekar, från 15 centiliters flygplansburk till 3 liters megaflaska. Den jag har framför mig är en 25 centiliters glasflaska. Glasflaskan Coca-Cola använder började tillverkas 1916 och designades av svenskfödde Alexander Samuelsson som emigrerade till USA i slutet av 1800-talet när han blev chef för ett glasbruk. Nu ska vi smaka på kolan och se om den förtjänar sin plats som läskvärldens Mario. Den har helt klart en bekant smak. Jag tror bestämt att jag har druckit den här läsken förut. Ett antal gånger. Den är god, men saknar det lilla extra. Den är inte lika mustig som man vill att den ska vara. Lite svag i smaken. Och aningen för mycket kolsyra. Men den är god. En stabil läsk. Jag skulle ljuga om jag sa att jag inte var trött på att se den överallt. Men den är billig och bringar fram minnen från barndomen. Disneydags, pizzakvällar. Av giganterna så föredrar jag faktiskt Pepsi. Betyg 3 av 5.